Hej och välkomna till en ny video på min kanal! Idag har jag med min moster Helena. Och idag ska vi till Enskede gård. På tunnelbanelinjen, gröna linjen. Och det är den minst påstigande stationen i hela Stockholms tunnelbana. Så det här blir en vlogg. Och vi ska dit till Enskede gård och kolla om det är så lite påstigande som de säger. Eller hur? Är du peppad? Jag är peppad. Jag är också. Så nu drar vi mot tunnelbanan. Vi är i Vårbygård. Min mormor bor där borta någonstans i husen. Och det här är min första vlogg. Så hoppas ni gillar den här tunnelbanevloggen. När vi ska till Enskede gård. Så vi drar nu mot tunnelbanan. Så där, nu är vi på perrongen. Eller inte på perrongen. Vi är i biljetthallen. Och nu ska vi ut på perrongen, vi är på Vårbygårds tunnelbanestation. Och vi har precis missat en tunnelbana, så det är 9 minuter kvar. Vi ska ta den här Ropstenvagnen. Och Norsborgsvagnen kommer om 1 minut, så att vi kan väl sätta oss där framme. Vad säger du? Kolla här, Oskar. Från 20 december klockan 12 och fram till måndag 6 januari klockan 24. Gäller helgrabbat för 7-11. Nu kommer Norsborg. Då får 6 stycken barn som fyllt 7 men inte 12 fritt följa med en vuxen som fyllt 18. Nu kommer Norsborgsvagnen. Kort tåg. Nej, det är det inte. Så du får åka gratis med mig, Oskar. Ja. Här har vi Norsborgsvagnen. Fan vad näsan rinner. Ja. Det luktar rök också. Men man får väl inte... Ja, det gör det. Man får väl inte röka i stationen. Nej, men det luktar rök. Ja, det gör det. Okej, så 8 minuter. Jag vet inte om ni ser det. Stockholms minst otrygga station. Så vi kommer åka till Liljeholmen och sen kommer vi ta tvärbanan till Globen och sen kommer vi ta tunnelbanan till Enskede gård. Och sen kommer vi åka till Centralen. Och sen hem till den här fula stationen Vårbygård. Så nu visst det är Vårbygård, alltså den station vi är på nu, den otryggaste i hela Stockholm. Så här har ni den, Vårbygård. Åk inte till Vårbygård. Så ska vi gå lite längre fram, sen sätter vi oss på en plats. Men vi återkommer väl när tunnelbanan har återkommit, eller hur? Eller hur? Är du taggad på att åka till Enskede? Minst. Ja, men det är ju måndag liksom. Här är Helena. Okej, då sätter vi oss här inne då. Det är lite äckliga stolar, men man får hitta en plats där. Typ som här. Ew, det är vatten. Ja, här sätter jag mig. Någon som har pissat. Är du taggad på att åka till Enskede? Som är lite knäpp. Jag såg en konstig människa i tunnelbanan idag, Oskar. Aha. Han satt så här, titta. Så där satt han. Ja. Han gick på T-centralen, han såg lite lustig ut. Men nu är vi på väg till Enskede gård, så att vi återkommer väl när tunnelbanan har återkommit. Hej då! Vi tar en liten paus. Tjingelisjong. Det var bara för att, vet du, nu kommer tunnelbanan, så att nu går vi på den. Ropsten tunnelbana. Yay! Ja. Vi ska bara ändå till Liljeholmen, eller hur? Ja, men jag orkar förstå. Okej, så nu så ska vi åka med den här tunnelbanan. Jag filmar det. Är det dig du filmar? Ja. Nu åker vi från stans otryggaste station. Ja. Så nu åker vi. Vi ses väl i Liljeholmen eller någon annanstans. Hej då. Så nu är vi halvvägs till Liljeholmen. Så nu ska vi bara åka 4-5 stationer till Liljeholmen, och sen kommer vi ta tvärbanan och sen är vi framme helt enkelt.
så det blir spännande. Vi är breda nu och sen vi ska till Liljeholmen. Så jag sätter på inspelningen när vi är i Liljeholmen. Hejdå! Så nu är vi i Liljeholmen, eller hur Helena? Ja, nu är vi i Liljeholmen. Ja, så oj.